Välkommen till Naturviterpodden. Här så snackar vi med gäster som ger dig inblick och kunskap om fagene som naturvitare är upptatt av och om livet i och runt en fagförening. Mitt namn är Torbjørn Hundere och dagens gäst är Kim Holmén, klimaforsker och fagansvarig vid Norsk Polarinstitut. Och välkommen till Naturviterpodden, Kim. Tack. Du sitter alltså uppe vid Framcenteret till Norsk Polarinstitut i Tromsø och sedan vi idag faktiskt ska snacka om vädret bland annat. Hur är vädret i Tromsø idag? Idag så regnar det grått 10-12 grader. Och är det en normal dag i august 29, alltså 29 augusti för att säga det sånt? Ja, det är inte så märkligt. Vi får mycket nederbörd i Tromsø. Ja, och bakgrunden för att vi snackar samman idag, det är att jag vet att du är igång med en föredragsserie nettopp om vär och klima. Och du ställer spörsmålstegn med hur ovanlig har vädret varit denna sommaren. Och vi kan ju egentligen starta med en gång på det. Hur ovanlig syns du på en måte vädret har varit utifrån det perspektivet som du har på vär, Kim? Ja, en sommar gör inget klimat. Det har varit varma somrar förut, det har varit kalla somrar förut och det kommer säkert flera. Som i år så här i Tromsø så hade vi ganska kallt i maj, tidigt juni. Och sen har juli då varit väldigt varmt och torrt. Men om man ser på Osloområdet till exempel så var juni varmt och torrt, medan juli då var väldigt svalt och regnigt. Så det är dels var och när vi ser på vädret som vi kan få då bilder av att det är märkligt. Men om man ser globalt i ett längre perspektiv så är det varmare än någonsin. Juli månad var den varmaste juli man någonsin har sett på jorden. Och det är en trend att det blir varmare som vi har sett de senaste 40 åren. Och detta här är ju självklart ganska dramatiskt. Det har vi ju börjat att skönja. Men ett litet steg tillbaka om dig, Kim, för du har ju tagit en PhD, doktorgrad vid Stockholms universitet. Och vad var det som gjorde att du blev intresserad i faget väder och meteorologi? Jag var intresserad av biologi, men jag tänkte att jag måste studera matematik och geologi för att kunna förstå biologin runt omkring oss. Och jag har aldrig kommit fram till biologin, för det var så mycket intressant på vägen. Okej. Jag har en bakgrund där vi levde runt om på jorden. Min far jobbade på Ericsson. Och i Egypten så träffade jag en professor. Jag var 12-13 år. Hon, kvinnlig professor i Egypten, var en fascinerande människa. Den som lärde mig att kunskap i sig är vackert. Och det försöker jag förmedla till mina studenter. Det försöker jag leva upp till själv. Att all kunskap är god. Och jag ville lära mig fysiken från grunden. Och jag kom aldrig fram till biologin. För jag har jobbat inom klimat och fysik hela mitt liv. Och
är det nettopp detta med fysiken då som är det viktigaste fagelementet in i vär och meteorologi då? Ja, i meteorologi så är det ju lufthavets rörelser och det är väldigt mycket fysik. Min PhD var ju i kemisk meteorologi. Så det var liksom hur luftföroreningar transporteras, omvandlas. Så det var kombinationen av kemi och fysik då som tillsammans som var viktigt är viktigt i mycket av det arbete jag jobbar med. Är detta studier som drar mycket intresse mot sig idag? Dessvärre så är det en generell trend att vi ser få som det är liksom rekrytering till matematik tunga fag är det krävande. Det behövs människor med fantasi och vilja att också ta sig av jobba med matematik och fysik. Och jag undervisar på UIT, Norges arktiska universitet, just med rekrytering som en av mina starkaste motivationer. Och då har jag ju lust att spöra dig, vad ska till för att göra ändringar på detta med motivation och få fler då in på dessa fagområden som du snackar vackert om? Ja, alla människor är olika. Jag tycker det är spännande. Jag tycker att det är vackert ibland. Men om man, jag tänker också så här då att vilka arbeten som finns om 20 år är det ingen som vet. Vi undervisar, vi studenterna går kurser och de kommer att ha arbeten som inte existerar idag för att teknik och samhälle utvecklas raskt. Och hur förbereder man sig på det okända? Det gäller att vara divers, att ha breda kunskaper som man kan använda när de behövs. Och det är ingenstans som man lär sig så bra som när man är student på universitetet. De åren är det fundament som min egen karriär vilar på, som vi alla då har med oss i livet. Så jag är kunskap i sig, bred kunskap gör att du kan påverka din egen framtid. Du förmedlar detta på en poetisk måte, syns jag. Kim, jag får lite lust till att ställa ett spörsmål. Vad tänker du då om kunstig intelligens på detta fagområde som du opererar på? Jag är inte speciellt imponerad av artificiell intelligens. Jag brukar lite humoristiskt säga, om du går på en restaurang och så är det en AI-robot som sitter vid bordet, så kommer standardsvaret från AI-roboten vara att jag ska ha det som alla andra väljer. Fantasi, spontanitet, kreativitet skapar man inte med slumptal. Det kräver en människa. Så jag fruktar inte AI. Vi kan använda det till att behandla stora datamängder. Kanske bättre än vi har gjort hittills. Men vi ska bygga ett samhälle för människor och då behöver vi kunniga människor som faktiskt kan göra mänskliga val.
Nå skal vi tilbake til tema som denne episoden handler om, klima og vær, og du har spesialisert deg innenfor de arktiske områdene. Hvorfor det? Ja, varför det? Jag jobbar på många håll och jordens klimat är sammankopplat i sin helhet. Vi såg ganska tidigt för 30 år sedan att polarområdena kommer att ändra sig raskare än de andra områdena i alla fall när det gäller temperatur. Och jag trodde då att om man studerar där de snabbaste förändringarna är, de största förändringarna är, så kan man förstå mera av vad det är som sker. Mm. Nu visar det sig att, eller det har visat sig att Arktis är ett område med stor naturlig variation. Arktis är också ett område där vi har lite historiska data. Så en del av våra slutsatser blir lite svårare att dra på grund av det. Så den unga forskarens tanke den gången, vi har lärt oss massor av det. Jag hoppas att jag har bidragit i det. Men det var inte så lätt och så självklart som jag trodde den gången. Nej. Men när man sen har börjat jobba med en sak så är ju det där man har erfarenheter och kan göra nytta. I och för sig så är det liksom att vara forskare är att vara lite rebellisk. Mm. Vi ska liksom vetenskap, genuin ny vetenskap ska ju bryta mot en del utav de gamla reglerna. Mm. Så det gäller att vara lite rebellisk också. Mm. Du, vad är på en måte något av det som rebellen i dig har klart att få fram, syns du, när du kikar på de åren som du har hållit på? Att jag inte... Jag försöker vara mig själv och är inte konform bara för att många säger att det är på ett vis. Så jag är inte sådär idiotiskt rebellisk, men man ska ifrågasätta. Man ska alltid ifrågasätta. Mm. Det är en del av demokrati också. Mm. Att öva sig att ifrågasätta, ställa frågor och är det så? Mm. Majoritet är ju för sig en typ av sanning, men det behöver inte vara sant för det. Mm. Inledningsvis så fortalte du alltså lite om været, hur det hade varit i sommar. Jag spurte hur unaturligt været hade varit. Och vi kan ju uppsummera att jag läste ju på sidan hos dere att i Tromsø så har det varit 27 sommardagar med temperaturer över 20 grader. På Svalbard så har det varit varmrekord. I Sør-Europa, USA och Asien så har det varit hetebølger. Och här i Sør-Norge så har vi haft besök av extremväret Hans. Och vi har ju fått massa efterdönningar av styrtregn etc. Och hvordan placerer du disse hendelsene inn i et historisk perspektiv? Fortell og forklar litt grann rundt det, Kim. Ja, vederfenomen lokalt, 27 dagar i Tromsø, är anmärkningsvärt, men det att säga att detta beror på människan isolerat kan man inte göra. Man kan inte det, nej. Men när bilden är så kompakt, hela jorden är varmare. Det är det varmaste juli någonsin. Och det faller i en ström utav år. De 10
de senaste 10 åren är varmare än någonting vi har sett de senaste 2000 åren. Då börjar det vara tydligt att det är förändringar, stora förändringar. Och vi ser den typen av varma temperaturer i Tromsö, mer extrem nederbörd. Det är sannolikheten för att sånt sker ökar. Så det är helt konsistent med den stora bilden. Men det isolerade Hans eller någonting annat bevisar ingenting i klimatforskning. Alltså disse værhendelsene da som sker, altså vær er en ting og klima er en ting. Kan ikke du fra ditt forskerperspektiv gi oss en påminnelse om hva som faktisk er forskjellen da mellom vær og klima? Ja, i meteorologi så har man valt att definiera klimat utifrån genomsnitt i 30 år. Så det är 30-årsperioder som man jämför med varandra för att säga någonting om hur klimat har förändrats. Och i det perspektivet så liksom i en 30-årsperiod så kan det vara ett år som är varmt eller kallt, men det är fortfarande genomsnittet man ser på. Sen finns det en del forskning kring frekvensen av extremväder och hur det förändras. Men det är ganska krävande vetenskapligt om 50 års översvämning eller 50 års värmebölja. Om det kommer två sådana i tät följd så ska man ändå vänta 100 år för att få någon statistik. Men vi undersöker det ju utifrån fysiken då. Vad är det för processer som sker och att det är ovanligt. Så det är, för att säga någonting generellt om klimat, så behöver man genomsnitt över lång tid. Och sen har vi då variation kring det genomsnittet, och i vissa områden så kan variationen vara väldigt stor, som jag nämnde förut, att Arktis är en plats där vi har stor naturlig variation. Och att då ett regnväder på vintern på Svalbard bevisar ingenting. Det har funnits många gånger förut. Men det tycks, de senaste åren så har vi haft flera flera gånger vi haft plusgrader på vintern, medan det kanske var en gång vart femte år på 80-talet. Så det ser ut som en förändring, men vi kan inte säga det statistiskt än. Okay. Vad kan, hvordan oppsummerer du, altså hvordan beskriver du årsaksforholdene til at til de forandringene som du da ser i din forskning? Hvordan beskriver du det med dine ord? Et verktyg som vi använder som kräver mycket matematik och fysik är så kallade klimatmodeller. De är i nära släkt med väderprognosmodeller. Men det är ju samma typ av dataprogram vi använder. Om vi använder dagens klimatmodeller och håller atmosfären konstant, en förindustriell atmosfär utan ändring av mängden karbondioxid, metan i atmosfären. Men vi har med solens variationer, vi har med
alla möjliga variationer ut. Vulkanutbrott ger kalla år, ett år efter ett stort vulkanutbrott som kan jorden bli svalare. Alla de kända yttre faktorerna har vi med, men håller atmosfären konstant, då hamnar vi på en temperaturnivå som är speciellt de senaste 40 åren så skulle det vara avsevärt svalare på jorden än det är idag. Och utifrån den fysik som jag känner till så är det svårt att förklara de senaste 40 årens temperaturökning utan att ha då ta in människoskapade förändringar av atmosfärens sammansättning. Och det blir ju fort väldigt abstrakt i ett sånt här samtal. Mm. Men det finns väldigt tydliga resultat på det. Mm. Att karbondioxid absorberar infraröd strålning var en amerikansk kvinna, Eunice Foote, som upptäckte 1856. Vi har vetat väldigt länge att karbondioxid påverkar klimatet. Mm. Vi behöver inte resa så långt. På månen finns det ingen atmosfär. I solen, på solsidan av en sten på månen, så är det plus 110 grader. Mm. På skuggsidan av samma sten så har vi minus 100 grader. Mm. Att atmosfären har ett väldigt avgörande betydelse för temperaturen på jorden är en självklarhet. Månen är lika långt från solen, det är samma sol, men det är helt annat klimat på månen. Mm. Vad tänker du då om den situation vi är i? Det är helt klara mål politiskt globalt om att reducera utsläppen och de ska vara reducerat med så mycket som 55% in 2030. Vad tänker du om dessa målen? Dessa mål är bra. Vi kommer att ha svårt att nå dem. Men vi måste tala om vad som krävs. Mm. Vi måste... Personligen är jag inte speciellt glad i mål. För i det, jag ska tala lite mer om det. Mm. Miljö, liksom demokrati, kommer att vara utsatt för angrepp hela tiden. Mm. Det är inte färdigt 2030. Det tar aldrig slut. Vi måste vara på alerten och ha kunskap hela vägen. Mm. Liksom vi måste ha utbildning, kunskap för att försvara demokrati forever. Mm. Varje ny generation måste ta sitt ansvar. Mm. Och vi ska göra det tills kunskap är helt fundamentalt för att människor ska kunna påverka sin egen framtid. Mm. Jag har hört dig säga att likestilling är en av de viktigaste faktorerna för att få löst klimatproblemet. Kan du säga något mer om det? Ja, dessvärre är det ju många platser på jorden där vi inte liksom vi kan diskutera likeställning i Skandinavien, men det är nog en av de platser på jorden där vi har kommit längst. Det allra viktigaste grepp vi kan göra på jorden, tror jag, är att utbilda unga kvinnor runt
dem, då kan de ta tag i påverka sina egna liv och sina egna samhällens liv. Det är massor med talang, det är massor med människor som inte kan förverkliga sig själva. Så utbildning av flickor, kvinnor är helt fundamentalt. Och när utbildningsnivån ökar så går befolkningstillväxten ner och samhällena blir robustare. Jag tror kunskap åt alla, utbildning åt alla, och speciellt de unga kvinnorna runt om på jorden som inte har den möjligheten idag. Om det ska bli bättre så måste vi se till att dessa människor kan se, förstå och påverka sin egen framtid. Mm. Och det når man genom utbildning och kunskap. Mm. Och du är ju då också upptatt av att unga människor blir intresserade i att skaffa sig kunskap, som du också snackat om inledningsvis. Ja. Och det kan man göra på väldigt många sätt. Mm. Men glädjen i att kunna är liksom någonting jag själv känner, som professorn som jag pratade om förut, Vivi Täckholm, gav till mig. Men det är också fascinerande när man får en ny insikt och ser ett samband. Och det jag känner aldrig så stor glädje som när man står framför studenter och de ser förvirrade ut. Mm. Och så lyckas man säga någonting så att poletten faller ner. Ja, nu förstår jag. Mm. Och det är också glädje i den människan som plötsligt förstår. Då. Och det är någonting som jag gärna för in i mina föreläsningssalar, men att och kanske som jag brukar säga till mina studenter, när ni tänker på examen och vill, vad kommer på examen, och naturligtvis är karaktärer och betyg viktiga, men för mig är det viktigt, vad kommer ni ihåg om ett år? Långt efter examen. För det är det ni kommer att kunna använda för er egen framtid. Så jag brukar ha en del komiska diskussioner med studenterna. Jag bryr mig inte om er examen. Det är viktigare för mig vad ni kommer ihåg framöver. Ja, det är bra sagt. Jag kommer i alla fall till att huska att du har fortalt mig det akkurat nu. Och så är det en annan ting jag husker, och det är det som sker i våra sociala medier när vi för exempel lägger ut saker som omhandlar klima, då, klimaomställning och naturkrise. Så tilltrekker det sig också ett engagemang av väldigt många som önskar att sätta spörsmålstegn eller rätt och slett bara avfärda alla dessa fakta. Och det kommer vi på en måte fortsatt inte undan. Vad tänker du om detta? Ja, jag nämnde förut att vara forskare är att vara lite grann rebellisk. Mm. Det är bra att det är en debatt. Samtidigt så måste man ha några regler om hur man debatterar. Och om man bara är högljudd och ignorerar fysiken för att man vill ha uppmärksamhet eller vad det är som är drivkraften, det är inte en speciellt konstruktiv dialog. Mm.
vi måste enas om ett språkbruk, vi måste enas om och ibland blir det, jag tycker inte om att ta upp det på det viset, men ibland blir det när det finns ju människor som tror att jorden är flat. Ibland blir argumentationerna av den naturen då. Alla data som vi har pekar i en riktning. Det kan naturligtvis vara helt annorlunda. Det ska vi alltid vara öppna för. Mm. Men vi ska vara rebelliska, men inte för inte för sin egen skull, utan för att vara kloka, kritiska medborgare. Mm. Vad säger du då till de som kommer till dig och säger att ja, men det har alltid varit varmt om sommaren för också? Ja, det har jag själv sagt i detta samtal. Jag försöker då beskriva de större sammanhangen och att vi inte kan ta fasta på Hans per se, utan Hans i ett större perspektiv. Mm. Och ja, det gäller ju att vara ödmjuk också. Jag brukar tala om att vi ska inte peka finger på varann. Du äter för mycket kött, jag flyger för mycket. Vi kan alltid peka bort ifrån oss själva och lägga skulden på någon annan. Det är viktigt att vi ser i spegeln också. Och en konfrontation. Vi har väldigt mycket polarisering i debatten idag. Och vetenskap, naturvetenskap speciellt, men vetenskap ska ju väga argumenten. Och bara för att du inte tycker om ett resultat så betyder det inte att det är fel. Jag har lyst att via sista delen av samtalen vår, Kim, lite grann mot det som du faktiskt observerar i de områden där du gör din forskning. Och du sa också att du var upptatt av biologi för du startat med fysik, men du kom aldrig till biologin, men mycket av det du ser är ju biologi, och vad är det du, vad är det du upplever? Ja, vi ser många av de högarktiska arterna uppe på till exempel på Svalbard, sliter, alkekungen, polarlumbi. I luften är exempel på arter som då inte finner sin mat längre. I fjorden finner vi då ändringar i plankton som då betyder ändringar i fisk. Vilka fiskar som trivs. Mm. Temperaturen påverkar vilka fiskar som trivs. Vi har här i Tromsö, så för 40 år sedan var det ingen makrill här. Nu är det makrill att fånga runt om Tromsö. Vi har till och med sett makrill komma till Svalbard. I alla fall en gång. Vi ser det i valarter, vi ser det i och på land där växter får nya levnadsförhållanden. Som jag brukar säga, när jag är på Svalbard så kan jag lägga mina ögon på nästan vad som helst. Växter, fåglar, glaciärer, is på havet, snö på våren. Allt pekar på en rask och dramatisk uppvärmning. Mm. Kan du också se utifrån det du jobbar med
att ändringar av leveområder, alltså utnyttjelsen av areal, påverkar klimat? Människoskapade förändringar av arealutnyttjande på Svalbard är inte så dramatiskt. Det finns några lokaler där det finns damm från kolgruvor som gör att snön blir svart. Mm. Men det är helt lokala fenomen. Arealutnyttjelse på den skalan, så ska vi ner till jordbruksområden och områden där det finns städer, fastlandsnorge. Mm. Där finns det tydliga tecken på sånt. Men i själva Svalbard så har vi inte den typen av ändringar av människan. Däremot så är ju då fiske en faktor som man bör se mera på. Liksom nu är Barents hav fortfarande ett av de bäst förvaltade fiskeområdena på jorden. Men människans tryck på ekosystem genom överexploatering är stort i ett globalt perspektiv. Mm. Men inte så dramatiskt i kring Svalbard. Mm. Du har forskat, ja, det är 40 år, det stämmer, ikke sant? På ja. disse områdene. Det betyder att du sitter med mycket kunskap, du har observerat mycket. Igen så är det ett lokalvalg, och du snackar också om viktigheten av demokrati, kunskap i befolkningen. Som forskare så är du också med på att ge råd, antar jag. Vad slags råd vill du ge till de norska lokala politikerna för att vi ska se framtiden kanske lite lysare i möte? Jag anser ju att kunskap, använd den bästa kunskapen vi kan få. Det är viktigt att tänka längre perspektiv, och det är viktigt att tänka större perspektiv. Liksom, lokalval är i och för sig då Tromsö, det är kommunval. Men Tromsö kommunen lever inte i ett isolerat vakuum. Vad Tromsö, så vi måste se ett större perspektiv. Sen är det också en att se ett längre perspektiv. Det ena valet efter det andra, och man ska bara se på vad som är viktigt i det korta tidsperspektivet. Det fragmenterar hela diskussionen, och miljö berör hela världen. Klimat berör hela världen. Vad vi gör i Tromsö, vad vi gör i Oslo har påverkan på hela jorden, liksom alla andra människor på jorden påverkar oss. Så ett större perspektiv är viktigt att hålla också i de lokala frågorna. Det där gör ju att vi, ja, vad kan lilla jag göra? Det spelar ju ingen roll vad jag gör. Norges utsläpp är små jämfört med vad Kina och USA gör. Men vi är alla medborgare tillsammans på den enda planet vi har att leva på. Mm. Vi kan alla göra någonting. Vi kan alla göra något, ja. Du, det har varit otroligt intressant att snacka med dig i denna podcasten, Kim Holmen. Avslutningsvis var det kanske lite flåset att spöra dig om något sånt nu, men jag prövar likväl. Finns det något som är gott vär i en klimasammanhang?
Allt väder är spännande och intressant. När det är som mest dramatiskt så brukar min fru ja, ibland inte bli irriterad men är förvånad över, men se vilken fin storm. Nej, det finns ingenting som är bra, ingenting som är dåligt, det är allt sammans intressant. Och att se skyar på himlen och förstå varför de har den form är spännande i sig. Tusen tack ska du ha, Kim. Vi ber om gott vær i en längre sammanhang så att vi får klima på rättare köl. Tusen tack ska du ha. Tack ska du ha. Du har lyttet på Naturviterpodden, en podcast från Naturviterne. Har du tips eller kommentarer så kan du gärna sända dig till e-post t-alfakrøllnaturviterne.no.